fullmånen, jag undrar, vad lyser den för? Någon mening ska det väl vara. Den hänger i luften bara, men inte för att den stör. Inte gör den mig glad, sa Ann-Katrin Rosenblatt. För tänker man efter, så är det ett lik som lyser på oss om natten. Där finns varken luft eller vatten. Visst speglas den i vår vik, men den ligger på Lille-Varal, sa Ann-Katrin Rosenblatt. Spela lite, Lars. Du håller min hand, sa Ann-Katrin. Berätta varför du gör det. Tror du att du får någonting för det? Nej, karlar är svin som svamlar om kärleksglöd, men månen är kall och död.